Då ska vi växla till aktiemarknaden. Det senaste året har elbilstillverkaren Teslas aktie rusat som en raket på börsen. Upp nästan 800%. Helt otroligt. Varför? Alltså, hur är den verkligen värd vad den kostar? Ja, nu har vi någon som kan svara på de här frågorna. God morgon, Jens B. Nordström, ekonomikommentator. God morgon, Per. Ja, Tesla som sagt har ju stort intresse för alla liksom, som följer börsen. Men vi ska prata mer om det och andra dyra aktier. Men om vi börjar med börsen i sig. Finansmarknaden verkar inte bry sig om att det pågår en pandemi. Nej, men det här är något som har diskuterats ganska mycket. Liksom det finns en frånkoppling liksom från den reella världen lite grann. Och det har att göra med lite olika saker. Dels har det att göra med att börsen ligger alltid liksom lite grann in i framtiden. Att det är lite mer, vad tror vi om ett år nu? Och där har börsen en väldigt positiv, väldigt positiv syn på pandemin just nu. Att man räknar med att om ett år så har vi nog lagt det här lite grann bakom oss. Men sen så har det också varit att alla de här åtgärderna från världens regeringar och centralbanker har liksom tryckt pengar till börsen. Det finns inte så många andra ställen att investera pengar på just nu om du vill ha någon avkastning mer än börsen. Och det gör ju att man verkligen ser till att pressa in så mycket pengar det bara går på aktiemarknaden just nu. Så lite konstgjord andning därmed också. Jo, men så är det ju att hade det funnits andra alternativ så tror jag många investerare kanske hade valt det. Men nu finns det inte så mycket. Man brukar prata om TINA, There is no alternative, är liksom den här akronymen som är väldigt populär just nu. Och den föds lite grann av att man kanske önskar att det skulle finnas något annat. Vi tänkte att vi ska kolla in några av världens dyraste aktier. Men vi börjar då med, vi kör de här direkt då. Då var det inte bara 2000 dollar som fick en att tappa hakan som Teslas i värd. Berkshire Hathaway, det är ju Warren Buffetts bolag och den intar ju en särställning. Där är en aktie. Där är en aktie. 2,7 miljoner kronor får du betala för en A-aktie. Och det är för att Warren Buffett, han har ju liksom en tydlig policy liksom att jag tycker att man ska liksom köpa aktier och behålla och inte liksom göra så mycket. Och då har han sagt och då ska vi inte göra någon splittar heller liksom. Vi ska uppmuntra den här filosofin. Så att det är ju, den är ju rekorddyr. Sen kan vi säga att liksom, det finns ju olika skäl till att man gör det. Lite grann tror jag det är skryt också liksom, att titta så här mycket pengar har blivit värt här också. Mycket. Och då kan man också säga att Warren Buffett har gjort en B-aktie där man har splittat den flera gånger så att få ner priset. Men A-aktien, den är verkligen snuskigt dyr får man ju säga. Amazon 29 000 kronor, det är ju de här techbolagen har ju verkligen rusat här under en period också. Och det är väldigt mycket förhoppningar om framtiden som det handlar om också. Alphabet, det är ju Googles ägare, har ju också rusat oerhört. De här techbolagen har ju en förhoppning om att framtiden ska innebära väldigt mycket spännande grejer. Maersk, det är ju inte tech, det är ju frakt. Nej, precis. Det är ju inga, men där finns ju liksom, ofta där man finns också en stark ägare i bakgrunden. Och där familjen Maersk, jag tror det är Peter Arnold Maersk McKinney Möller som var chef för fram till ett par år sedan. Han sa ju också att ett högt aktiepris är liksom ett bekvämt sätt att hålla småhandlarna borta också. Liksom. Ja. Att då har han sagt liksom att ja, men då blir man av med de här som liksom har köpt aktier för 150 kronor och ändå håller på att mästra på bolagsstämman i oändliga tider om hur de tycker att saker och ting borde skötas. Och sen så har vi då Tesla som har kommit in här. Och Tesla så trycker in i mitten där då? Ja, där precis. 18 000. Där skulle de in på 18 000 kronor. Och det är så att de ska nu genomföra en split. Så de här ska ju delas i fem, de här aktierna. Och då har de rusat oerhört på det. Men sen är det de här framtidsförhoppningarna också. Och så finns det ytterligare en komponent till att Tesla har varit en av de mest blankade aktierna där folk har spekulerat i nedgång under väldigt lång tid. Och nu när det kommer besked att nej, man ska splitta den här aktien, då kan man nog säga att det har varit också att blankarna har gett upp lite grann. Den här tvärniten i Tesla kommer ju aldrig, nu ger jag upp på det här. Och så har man liksom tvått sina händer från den. Och det har bidragit till den här kursrusningen också. Förklara också varför de blir så här dyra. Men dels är de här förhoppningarna om framtiden. Liksom. Man tror att det här är bolaget nu som Tesla. Tesla ska ju infria ganska mycket om de ska leva upp till det här. Är det befogat då? Att man tror det? Man kan ju säga så här att när man kommer till en viss punkt när det är så här, nu är det inte mycket som får gå fel här. Nej. Så Tesla har ju vansinnigt högt ställda krav på sig. Hittills har de ju lyckats få alla nej-sägare och negativa och deras farhågor kommer på skam. Men historien är ju inte färdig än, ska vi säga. Sen så är det många ägare som tycker också att det är lite kvalitetsstämpel, det är lite fint att ha så här dyra aktier. Och det ligger ju ganska nära skryt. Det är lite grann så här, Warren Buffett tror jag är lite grann så här, över 2 miljoner kronor. Titta på mig, grabbar. Så att, det är lite grann så också. Och sen så tror jag också att det är nog många av de här stora ägarna som ibland tycker att så här, kunde vi kanske få upp priset så hade vi blivit av lite grann de här jobbiga småägarna som
tar upp en del tid ibland på bolagsstämmor. Inte så folkligt att resonera på det sättet. Inte så folkligt, men jag tror, och det är nog inte alla som erkänner på samma sätt som Maersk, McKinney, Möller och familjen har gjort också. Men, och så är de danskar också får man säga. Men det är nog någonting som ligger där i bakgrunden, även om kanske inte alla erkänner det. Och den lilla kängan till Danmark tar vi avslutar med. Tack så mycket, Jensen. Tack för det. Det är spännande, Maxi-marknaden. Så är det.